Då är det dags för allmänhetens pris. Ja, allmänhetens pris. Det här är ju ett pris som vi inte heller behöver ha vinnaren här för att kunna dela ut. Utan det här är ju ett pris som är liksom lite inspirerad utav, vad heter det där? Melodifestivalen. Vi öppnar för alla att kunna delta i tävlingen och rösta. Och har man många kompisar så kan man liksom få vinna den här rösten. Har ni också igång någon slags andra chansen i Norrköping just nu som kommer jobba på? Nej, tyvärr inga andra chansen. 2017. Och i år så hade vi över 3000 röster. Och av vinnaren så fick de 265 av de rösterna. Och vinnaren utav allmänhetens röst har jag skrivit upp här. Jag tror, har du ett kuvert där? Jajamän, alltså jag är ju som gammal postiljon så har jag koll på brevhanteringen. 6 år på det statliga postverket i Helsingborg. Och med den erfarenheten så kan jag då meddela att allmänhetens röst i webbstjärnan 2016 går till lässtjärnorna.se! Välkomna upp! Här kommer lässtjärnorna. Det kommer en, det kommer två, tre, fyra, fem lässtjärnor och en allmänhet. Och Kristina är borta och hämtar prischecken och gänget är på plats. Och glädjetårarna börjar sippra i ögonvrån. Och hur är det att vinna det här priset? Det är väldigt roligt. Hur många gånger röstade du själv på ditt eget bidrag? Tre. Tre gånger, ja. Det gjorde du helt rätt i. Vad säger vi om den här vinsten? Det är bra. Vilka snygga glasögon då? Med. Tack så mycket. Det blir extra bonuspoäng direkt. Kristina, du som har grym koll på allmänhetens pris, ställ de där perfekta skjutjärnsjournalistiska frågan. Ja, alltså hur gjorde ni för att få ihop 250 röster? Alltså hur gör man? Det var nog att vi frågade alla över, eller vi satte upp olika affischer och frågade, satte upp dem, frågade folk över kommunen om de ville rösta på oss. Va? Fick ni kommunsidan att lägga upp också så här banner, rösta på lässtjärnorna? Nej, det blev inte riktigt så. Men vi fick grannkommunen en... gjorde. Grannkommunen gjorde. Vi fick ändå tillräckligt mycket folk som började rösta på just det bidraget. Hade ni en känsla av att ni skulle kunna vara där i tätstriden? För nästa bidrag låg på ungefär 200 röster. Vad tror ni? Hade ni en känsla för det eller? Ja, för att vi hade varit med i det förlag som heter Hegas. De har en katalog och där hamnar vi på bilden. Och sen har även en annan vår klass ringt någon från kommunen var det väl? Ja, som skulle intervjua och lägga ut i sin tidning. Schysst! Och sen så gick vi runt i klasserna på vår skola som röstade också. Smart. För de som, jag vet, ett år så gjorde de så att de öppnade ett röstbrås i skolan. Alltså de som vann då, som öppnade röstbrås så hade de saft där inne så de hade liksom mutade för att få rösterna. Och de hade väl 1000 elever i skolan så de vann. Men ni behövde inte muta för att vinna. Nej. Nej, det var bra. Ni försökte muta, men ni behövde inte det. Vet ni hur vi gjorde när vi vann allmänhetens pris? Vi röstar på oss själva. Ja, gammal klass. Stort grattis! Härligt jobbat!